Hallå allihopa och välkomna till lite Slither.io. Jag vet inte hur man uttalar det där, men jag tror man uttalar det så. Oj, jäklar vad du börjar rycka. Det här är ett spel som finns i en webbläsare på Slither.io.com tror jag att den heter. Jag kan lämna en länk i beskrivningen. Nej, det jag tror den heter Slither.io faktiskt. Det är ett väldigt simpelt spel där man är mask så här va. Och så kan man ta upp de här grejerna som är här på marken för att bli större. Och så kan man döda andra masker. Ni har säkert sett det här förr. Så att det är nog ingen nyhet för er. Fan, det rycker lite. Jag hoppas att det stör er som tittar. Min dator klarar inte ens av det här längre. Då är det fan illa alltså. Kim, man behöver en ny dator. Ja. Nej, och just det. Sen så kan man ju döda andra maskar. Och så kan man ta upp det. Man får typ XP av dem liksom. Och då kan man bli jättestor mask. Nere till vänster så ser ni min längd på 140 just nu. Och min rank. Jag har 227 av 490. Jag antar att det är alla som är inne just nu. Och så ni ser leaderboarden uppe till höger. Jag antar att han var 22 000 är han. Och jag är 160. Så att man kan bli väldigt lång faktiskt. Och idag åt folk så tänker jag bli den längsta masken ever. Det är ju inte så inte. Kolla här kommer en jättebass. Och grejen är att man förlorar genom att köra in på sidorna. Så man ska försöka få de andra att köra in i ens sida, om ni förstår vad jag menar. Sen tror man ska kunna boosta om man gör sådär. Ja, ni ser. Men jag vet inte, jag tror att det gör att man blir lite mindre. Men det kan vara värt att göra ibland för att typ lura folk så att de kör in en själv. Men som sagt, om ni vill testa det här spelet så kommer jag att lämna en länk i beskrivningen om ni känner för det. Hello. Det kan bli fett spännande till slut. Kolla. Oh, när det kommer så här många, då blir man lite så här nervös. Men i början är det ganska chill faktiskt. Oh, där har vi en liten rackare. De där små, de är läskiga. För de bryr sig inte om de dör liksom. Så att... Oh, fick han! Yes, kolla. Nu fick jag massa XP här. Oh, lalala, ah, mamma. Och kolla, där fick han. Kan jag ta din ex? Okej. Fan, det rycker lite när jag drog igång inspelningen. Jag vet inte vad jag tycker om. Åh, jävla, ser ni? Rush, alltså. Jag vet inte, kan man fuska här? Jag har ingen aning. Men den där var inte liten. Åh, han ligger på tredje plats igen, uppe i höger. Han har 16 000. Kan jag få han, tror? Alltså, det hade varit awesome. PewDiePie! Åh, krimman! Vad gör du? Sluta skrik. Alltså, det här är ju fett intens ändå. Dock så är det inget ljud för mig. Jag kommer antagligen lägga in ljud i inspelningen för er. För att det är fett tyst, men det är inte ens ändå. Fattar ljud i det här spelet, det hade ju varit ännu mer awesome. Det kanske det finns, det kanske är jag som har failat, det vet man inte. Va? Han får ju för fan på mig. Ja, just det. Sitter ni i botten. Jag vet dock inte vad som händer om man kör på sig själv. Jag antar att man dör också. Och det här är typ andra gången jag spelar det, så att jag är inte så bra på det här spelet. Men det behöver man inte vara. Jag gjorde en testomgång här tidigare. Eller jag gjorde två testomgångar faktiskt. Nu ska jag vara helt ärlig och säga det faktiskt. Faktiskt. Jag kan säga faktiskt ganska mycket faktiskt. Ja, faktiskt. Men gott folk. Jag sa i min... Kan jag få XP? Krimman, du suger. Tar vi en ny match på en gång va? För att jag började babbla om annat så jag tappar fokus. Fan. Hur mycket pengar hade jag? Det vet jag inte. Men jag var ju ganska bra där ändå. Det jag skulle säga var att jag har väldigt mycket brist på idéer just nu när det kommer till spel. Jag känner att GTA har liksom... nice. Har tappat intresse lite på min kanal. Jag tror folk har börjat ledsna på det. Och Fortnite och sådana spel har jag aldrig liksom gått hem på min kanal. Och nu, jag förstår det nu. Alltså nu har jag alla börjat i skolan igen och... Och så. Alla har inte lika mycket tid att kolla på YouTube som de hade på sommarlovet. Men jag har ändå brist på idéer vad jag ska spela in på min kanal. Det är just därför ni får se sådana här spel just nu. Och det är samma sak med challengers och sånt också som jag och tanten har börjat med. Vi har lite brist på idéer där också. För att det känns som vi gick igenom de största på en gång. Liksom bara var en efter en. Oh! Han försöker lura mig. Jag vill säga, ja! Jag gjorde samma sak på han som den förra gjorde på mig. Nej. Du snor min XP du. Jag vet inte vad jag tycker om det. Varför lyser den där för? Är den extra typ kanske? Jag vet inte. I don't know. Jag vill möta han där Ishbin. Sen ser man inte vad han heter nu mer. Han är 25 000. God damn it. Inte illa det. Åh, kan jag få det? Jupp. Ja, tack.
Jag vet inte om man kan åka igenom sig själv, men jag tycker inte att det är värt att testa. Det hade vi en ganska lång. Och han blinkar och grejer. Ja, det gjorde han också. Jävlar, den där var inte kort. Jag vet inte om man ökar i längd och tjocklek samtidigt. Det är lite oklart. Kan inte ni som tittar... Åh, mamma. Jag vet att han försöker döda mig. Jag tycker inte om det. Nu kommer en gröning. Jävlar vad det blinkar. Nej. Han sitter lite fast där. Kom igen. Toucha då. Nej. Kan inte ni som tittar på det här klippet också köra en... några omgångar och skriva i kommentarsfältet vad, vilken länge ni blev. Eller vad man säger. Jo, det är länge. Så kan vi jämföra om ni är bättre än mig eller inte. Nu kommer alla skriva att jag blev 50 000 miljoner. Nej, men det vore kul om ni gjorde det på riktigt liksom. Jag vet inte vad jag blev för längd förra gången, men det kan jag kolla i video. Kan vi jämföra? Oh. Jag tror när jag gjorde test någon gången så blev jag 2000 tror jag. Jag vet inte om det är bra eller inte, men... Och kolla. Nej. Att inte den lilla tog den stora. Ska man boosta hela tiden? Han boostar ju konstant. Eller? Blir man inte mindre då? Kanske man inte blir. Men det vore ju konstigt man kan boosta konstant. Kan du sluta jaga mig? Jag tycker inte om dig! XP. Ja, den tog jag han. Det var inte så. Kan jag få dig också? Tack. Han kommer ta den XP:n också. Fan, tar all min XP. Vilken nisse. Kommer jag ta dig? Krimman, du är inte så bra på det här. Jag skyller på att jag hackar. Vi kör sista omgången för att se om det går bättre. Där blev jag inte alls lång. 600 någonting tyckte jag inte så. Kom igen, Krimman, kom igen. Kom igen, Krimman, kom igen. Nej, men ni får jättegärna skriva som sagt i kommentarsfältet om ni har tips på spel som ni skulle vilja se. Jag tycker det är lite synd där dock, för att jag har jättemycket spel jag skulle kunna lägga upp på kanalen. Men... när inte jag får, alltså det kanske låter lite så här. Du får inte de visningar du vill ha, då lägger inte du upp klippen. Nej, men alltså det känns lite meningslöst att liksom spendera tid och spela in klipp där man inte får bra med visningar om man vill säga så. Och det hoppas jag att ni förstår. Nej, då kan jag lika bra spela in, alltså säg Minecraft till exempel, om det får 20 visningar, då känns det lika bra att man kan spela in GTA och få 50, om du förstår vad jag menar. Även fast jag tycker om att spela in Minecraft. Dacha. Nice. Men de som kortisarna, de är inte så duktiga på det här spelet. Jag kommer underfull med. Alltså tänk om man skulle få en typ en sån här direkt. Åh! Oh! Vad fan, de nickar ju varandra. Ah, Krimman! Var du nära igen, du? Nej, och det första. Nu är det en annan leaderboard, gott folk. Han var ju 25. Det är han inte längre. Det är en helt ny nisse som är första platsen. Vad coolt det hade varit om jag fick första platsen i inspelning. När det är typ tredje gången jag spelar det. Ja, man kan åka igenom varandra. Det gjorde han där precis. Så är det gott folk. Då kanske man kan göra så här. Det går. Då kanske man kan juka folk ännu mer. Jävlar, han är inte liten då. Han är över hela skärmen. Jag vet inte hur jag ska göra. Jag måste... gå... Åh, nej men... gott folk! Det där får räcka för idag. Det blir ett superkort klipp. Jag är ledsen för det, men det här var inte min grej, tror jag. Tre gånger. Jag tror inte jag kommer över 1000 enda match. Kolla. 317. Men som sagt, jag tycker det är lika bra att ni får ett klipp som är lite kortare än ingenting alls. För att, som sagt, jag har brist på idéer, gott folk. Så help me out, please. Men, vill ni se det här igen? Kanske jag kan öva lite off-cam under tiden tills om ni vill se det igen. Då får ni jättegärna tumma upp, kommentera och prenumerera, så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då!